Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna ytterligare en adventskalender och nu börjar jag dra igång på riktigt hörni. Den här videons kalender är ifrån Feel Unique och Feel Unique har varit en utav de absolut bästa flera år. Också förra året, om jag inte missminner mig, så var den bara okej. Men året innan så vann den, tror jag. Eller om det var tvärtom, nej, jag vet vad som vann förra året. Men den har i alla fall varit sjukt bra och så helt okej, den har aldrig varit dålig. Så jag har stora förhoppningar på den här. Det finns givetvis en reklamlänk nedanför den här videon. Oavsett i vilken ordning jag öppnar kalendrarna och oavsett när kalendrarna släpps, så hoppas jag att ni använder mina reklamlänkar. Reklamlänkar är alltså en länk som du klickar på för att sen genomföra köpet precis som vanligt. Och det betyder att jag får lite provision när du handlar den. Och det är så jag kommer ha råd att öppna alla planerade 100 adventskalendrar i år. Och så vill jag jättegärna att du trycker på tummen upp och prenumererar på min kanal om du inte redan gör det, så att du kan vara med på den här galna kalendertåget i år. Men nu tycker jag att vi hoppar in i den här lilla videon helt enkelt. Och jag älskar som sagt Feel Unique, jag tycker att det är asnice. Det är ingen extra tull eller avgift med den här. Det ska inte vara det, det har inte varit det för mig. Jag har beställt det från Feel Unique flera gånger sedan Brexit gick igenom. Och de säger själva att det inte ska vara några extra avgifter, så det tror jag inte att det kommer. Den här finns i lager redan nu. Den skickades, det tog kanske, vad är det idag? Det är 9:e, ja det tog en vecka. Lite mer än en vecka innan den skickades för mig. Så låt oss hoppa in i den då. I lucka nummer 1 på Feel Uniques adventskalender så är det från Philip Kingsley, deras Elasticizer. Och har man någonsin öppnat en adventskalender tidigare så är det här en standardprodukt. Det är inte första gången jag sett den och det kommer inte vara sista. Det här är alltså en behandling som du lägger i håret efter duschen. Alltså det är som en deep conditioning treatment. Och det är efter duschen tror jag. Okej, det är som en hårmask. De har en till produkt som är en after shower treatment. Jag har använt ganska mycket från Philip Kingsley och jag tror att jag säkerligen har testat några av de här med, men jag är inte riktigt säker. Det är dock ett ganska dyrt märke och det är 40 ml, så det är ganska schysst. Den här kommer nog räcka till flera duschar för många människor. Så jättekul med en liten hårprodukt. Feel Unique har ju massor av märken. Vi snackar Charlotte Tilbury, Huda Beauty, alla budgetmärken som finns typ, alltså det finns allt på Feel Unique. Så ja, lucka nummer 2. Bara för vi pratade om Charlotte Tilbury så har vi fått deras Magic Eye Rescue. Och det här är dock bara en 3 ml. Men om ni någonsin har testat någonting från, åh du är så söt, om ni någonsin har testat någonting från Charlotte Tilbury, så vet ni att de är väldigt dyra. Kolla vad liten och söt. Den här ska jag definitivt ha kvar bara för att jag vill testa. Jag har inte testat ögonkrämen någon gång. Mm. Spännande. Den får vi lägga åt sidan. Det är den minsta lilla grejen. Jag hade hoppats på någonting smink från Charlotte Tilbury. En läpppenna kanske eller så. Deras brynpenna har jag använt jättemycket på senaste. Den är skitbra. Jag älskar Charlotte Tilbury. Det finns video på min kanal om ni vill se. Men roligt ändå. Lucka nummer 3. Ingenting är inslaget i den här och det är lite oroväckande. Samtidigt som jag blir glad, för det betyder att det blir betydligt mindre skräp etc. Och kalendrarna är väldigt generösa med skräpet. Den här är dock, den här var inte riktigt påskruvad och det gillar inte jag super mycket. Men det här är från märket Tan Lux, deras Super Glow Hyaluronic Self Tan Serum. Och det här är ett gradual tanner. Jag har faktiskt haft en hel storlek på den här, som jag pratade om massa, jag tror att jag fick den här ut i kalenderna förra året. Det kan ha varit Feel Unique faktiskt nu när jag tänker efter, men det tänker jag inte tänkt på. Den använde jag hela förra hösten. Och den här ger bara en superlätt, lite mer brun lyster i huden som byggs upp över tid. Så jag använder den kanske varannan, var tredje kväll. Och då fick jag liksom lite mer färg än vad jag vanligtvis brukar ha. Jag som är så himla blek blir ju liksom genomskinlig och lila på vinterhalvåret liksom. Superhärligt, återfuktande serum. Det var nummer 3. Åh, jag är så glad att jag inte har dragit igång ordentligt. Åh, i lucka nummer 4 så är det en av de bästa upptäckterna, den här var väldigt liten, 2021. Och det är att Sol de Janeiro, jag vet inte hur man säger det, har släppt en ny Bam Bam Cream. Fast det här är då deras Bam Dia Bright Cream. Och den här kommer jag 100% ha kvar för att, okej, den var plomberad så det ska jag inte dra med. Men det här är alltså deras senaste doft och den luktar 15 gånger bättre än originalet. Trots att originalet såklart luktar jättegott, så luktar den här ännu godare. Den är skithärlig och den har AHA i sig, så man får en jättefin lyster i huden och den exfolierar bort lite hudceller när du använder den.
Fantastiskt bra kräm, älskar. Har i fullstorlek, har köpt en ny fullstorlek sen jag hade den första storleken, om man säger I love it. It is really good. Hittills en bra mix, ganska små storlekar. Det brukar dock lösa sig med Feel Unique, vi får hoppas det. I lucka nummer 5 så är det en fullstorlek och det är från First Aid Beauty. Och från First Aid Beauty så har vi deras Bump Eraser Body Scrub. Det är alltså en body scrub med 10% AHA. Samma typ av exfoliering som i förra krämen. Och det här är alltså en body scrub med AHA. Spännande. Jag trodde att det skulle vara en fullstorlek, men det här är ju bara då. Det här hade varit en fullstorlek om det hade varit till ansiktet, men det är ju till kroppen. Så det blir inte, men jag gillar ändå det. Det står att den är safe for sensitive skin bump eraser. Jag har testat ganska mycket från First Aid Beauty, men inte jättemycket. Jag har ingen erfarenhet, tror jag, av deras kroppsprodukter. Jag har kanske haft någon body lotion någon gång, jag älskar ju att smörja in kroppen. Så möjligtvis som jag har haft någon därifrån någon gång, men jag har inte använt någon skrubb i alla fall, det är jag helt säker på. Trevligt, trevligt. Lucka nummer 6. Där har vi ifrån Emma Hardy, deras Protect och Prime SPF 30. Det här är alltså Emma Hardy som är ett, jag tror det är ett brittiskt märke, som är också ganska dyrt, eller väldigt dyrt. Deras cleanser är ju otroligt populärt, deras Moringa Balm. Och det här är alltså en solkräm, eller en dagkräm med solskydd i, men det är ett sol, jag skulle säga att det är ett återfuktande solskydd. Inte tvärtom, att det är en dagkräm med solskydd i. Jag har använt den här förut. Jag tycker att den är bra, jag tycker att den är trevlig. Och den är, alltså 15 ml är ju en halv storlek, så det är väl ganska schysst. Det får vi väl ändå ge den. Vad var du för något? 1, 2, 3, 4, 5, 6 var du. Det här kommer du också veta att det här är, går inget bra. Idag är det en 7a. Oh, what is this? Oh, någonting helt nytt för tant. Ifrån märket Elixir Skin, men det är inget E i början utan det är Elixir Skin, så har vi fått en Day Moisturizer Night Cream Serum Base in One Universal Emulsion. Och det här är 30 ml, så full size. Jättekul, aldrig, skitsnygg förpackning, ser ut typ som en färgtub. Har inte testat märket, men det låter ju onekligen trevligt. Jag undrar om den är plomberad, ja det var den. Då, ni vet hur det är, jag sparar så himla lite från kalendern så jag plomberar inte upp massa saker, men superspännande verkligen. Kul med en fullstorlek också. That's what we like. 7 var det, nu är det en 8. En enkel 8, den är här. Han är lång. Hallå? Nej. Vad är du för något? Är du en fil? Nej. Eyebrow brush. Oh, från Delilah. Jag trodde att det skulle vara nagelfil, du vet, jag hade blivit vansinnig. Ja, det är för tidigt på säsongen för att börja med nagelfilar än. Det är alltså en liten sån här fin pung. Oh. Oh, okej, okay. Det här är från märket Delilah, som ni absolut är, vad heter det, bekanta med om ni har haft Glossy Box eller Look Fantastic Box eller så. Det är en av den här typen av favorit, nu är den här lite tillplattad för att den har legat förpackningen. Men det är lite som min favorit från Sigma, ni vet att den är lite fluffig men platt, som man kan packa på och blända ut med. Superfin, den där kanske jag sparar till mig själv, fast om ni, okej, okay, ni kan rösta här nere, om ni ser de här. Det här är mina rena penslar. Tycker ni att jag ska spara den då? Eller? Vad är den åsikt om det? I don't know, men det var en väldigt, väldigt bra pensel. Jag älskar den inte är typ en helt sjukt random pensel bara för att den ska vara med i en kalender, utan det här är ju en otroligt, släng i skräpet. En otroligt välvald pensel. Och det blir ju också givetvis en full size. Vi har ju 8, nu är det dags till 9. Åh, då har vi, wow. Den landade bra. I lucka nummer 9 så är det från märket Pry, deras throat och dekolletagekräm. Jag har fått den här förut, jag har inte testat den. Eller jag tror inte att jag har det. Jag har ingen åsikt i alla fall, men Pry är också ett ganska dyrt märke. Men jag har lite svårt för Pry för att det är otroligt billiga förpackningar. Och det är så här, okej, okay, det är väl kanske så de håller ner priserna lite bra. Men håller ner priserna, för att priserna är inte bra. Förstår ni vad jag menar? Så jag kan inte ens säga vad det är. En dekolletagekräm. 10, 10, 10, 11 är där. 10 här nere. Come on, boo. Oh yes! Ooh, I love you, boo. Det här är mellanstorleken. Det här kan ni definitivt se som en fullstorlek. Om ni någonsin har använt den här så vet ni hur dryg den här är. Det här är alltså från märket Nux, eller Nuxe, jag vet inte riktigt hur man säger det, jag kommer aldrig lära mig. Så är det deras body oil. Och det här är alltså en torr olja som man lägger på kroppen för att återfukta, ge glans etc. Fenomenal produkt. Älskar, älskar, älskar. Och det är en torrolja så att den går på som en olja, den känns som en olja men den torkar ner så att den inte är kladdig hela dagen.
Skimmeroljan har jag använt hela sommaren. Alltså den här fast med skimmer i. Den här luktar också magnifik. Den är givetvis plomberad men det känns igenom ändå. Helt fantastisk skimmerolja. Eller den som är skimmer. Men doften är helt fantastisk. Det var det jag skulle säga. Really good. Och det här är en 30 ml. Jag har ingen stående här. Nej, jag brukar alltid ha en stående här men jag har nog inte det. Jag har nog det. Jag har en sån här. Jag har en sån här låda med saker som jag inte använder så ofta. Men jag kanske har tagit slut på den. För att jag har Anastasias Shimmer Body Oil här nu. Så nu när jag tänker efter så har jag nog tagit slut på den i sommar. Nux-varianten. Men jag har i alla fall sån där stående lite här var. Supertrevlig produkt och definitivt en full size. Även om det finns större sizes. Eller va? Ja! I love you boo! Ifrån Medicate. Jag älskar Medicate. Så har vi fått det Surface Radiance Cleanse. Och det här är en AHA och en BHA cleanser. Superbra om man har orenheter. Jag som till exempel har orenheter nere här vid käken kan jag använda den bara där och tvätta ansiktet med något annat eller så. Eller köra den här lite då och då. Men jag älskar Medicate, jag älskar, älskar, älskar. Alltså jag har använt deras produkter nu sedan jag var på ansiktsbehandling med Medicate-produkter i början av sommaren. Och de är jättebra. Jag har också, ja, det kommer ett samarbete snart i dagarna, på söndag tror jag. På min Instagram, så jag har använt lite andra produkter ett tag som jag också för övrigt älskar, men annars har jag använt Medicate otroligt länge och, otroligt intensivt ganska länge, så älskar denna, älskar Medicate, superkul, stor storlek, which I love. Gud vad flamsig och tramsig jag är. 12. Molton Brown. Det här är också en sån här grej som vi allihopa har fått i en kalender om vi någonsin öppnat den. Det här är Rhubarb och Rose som är min favoritdoft ifrån Molton Brown. Den här luktar så gott. Det är en väldigt, väldigt fräsch. Rosen är väldigt dov. Det är mycket rhubarb, lite citrus. Ah, I love this. Och Molton Brown duschgelarna är jättelyxiga och härliga. De brukar ha en egen kalender. Jag undrar om de ska ha det i år, för i sådana fall ska vi definitivt öppna dem. Förra året var skitbra verkligen. Superkul med den och min favoritdoft ifrån dem. Eller jag tror att det är min favoritdoft. De har haft en, jag undrar om den inte var tillfällig, med typ vanilj och någonting. Och den var ju såklart, allting med vanilj går ju hem hos mig liksom. Lucka nummer 13, där är 15 sen, den är jag taggad på vad det är i. 13 är här. Vi har ett miniläppstift av någon slag. Boo! Vi har ett Laura Mercier, Rouge Essential à la Rose. Du är fin! Du är jättefin verkligen. Älskar Laura Mercier, älskar små läppstift. En annan som liksom, det här är bara mina, det här med att jag ska visa hela tiden. Det här är bara mina läppprodukter som jag använder som mest just nu. Jag behöver onekligen inte fler läppprodukter, men jag älskar den här storleken. Och jag tycker Laura Mercier är ett jättetrevligt och ett jättebra märke. Bra färg också som jag tror att väldigt många olika, alltså hudtoner etc. kommer tycka om. Men det sötaste hittills är ändå den här little cute, cute, little cute. 14. I lucka nummer 14 så har vi från Balance Me deras vitamin C repair serum. Det här har jag haft innan. Min hud tycker generellt inte om vitamin C. Med andra ord, den gillade inte den här heller. Men det är väldigt populärt för det. Balance Me har blivit väldigt populärt också. Jag vet att den här är väldigt bra och den är... Det är många som tycker om den för att det är en väldigt stabil vitamin C-formula. Men de enda vitamin C-produkterna som har funkat för mig är Medicate. Älskar, avgudar faktiskt. Och Geek and Gorgeous, deras vitamin C serum. Resten av vitamin C produkter är liksom, det funkar inte för mig. Inte ens nu när jag har vant mig jättemycket vid de vitamin C produkterna så funkar ändå inte andra. Men många som tycker om, funkar inte för min hud överhuvudtaget. Nu är den stora eller? Var det 14? Ja. Kom igen nu, vad är det? Det är en fullständig. Den här kommer jättemånga tycka om. Gå in då, lilla kartongen. I den här så är det Grown Alchemist som är ett hudvårdsmärke som är också omåttligt populärt. Det här är deras enzym exfoliant. Och I'm excited. Alltså det här märket finns i Sverige också. För det första så älskar jag. Nu slängde jag den långt utav helvete så jag visar kartongen nu. Jag älskar kartongen, jag älskar produkten. Eller produkterna. Och jag slängde bort den så långt att jag tänker inte springa hem till den igen. För att jag liksom byggt in mig här för att jag ska kunna sitta här och filma. Supertrevligt med en fullstorlek av en så rolig produkt som Grown Alchemist. Och enzymexfoliant är oftast en väldigt snäll exfoliering men otroligt effektiv. Inte lika stark som en syra, men inte lika hårt eller vad man ska säga som en strukturerad exfoliering.
15 var det. Jag slängde iväg den. 16. I 16 så har vi från märket Ahava. Deras mineral hand cream. Obligator. Oh, den här luktar jättegott. Blomma. Av något slag. Inte typ klassiska ros eller något sånt, utan någon annan blomma. Som är jättefräsch. Det kanske står på baksidan. Det står i alla fall att den är väldigt bra. Det är en väldigt tjock handkräm som är väldigt bra för känslig hud. Vilket är bra. Handkrämer är obligatoriska i alla kalendrarna. Och det är viktigt. Important. I 17 så har vi bästsäljaren ifrån Clarins. Eller Clarins, oklart. Det här är deras Beauty Flash Balm. Alltså bra storlekar nu. Nu har de börjat komma igång här nu. De lurade oss lite i början att vi skulle bli arga. Men it's all over now. Skit härligt. Det här är alltså, var det här 17? Ja. Det här är alltså ett, det är verkligen en multiprodukt. Det är alltså en, du kan använda den som primer, som återfuktande kräm. Du kan blanda i den i foundation. Du kan göra krämprodukter av dem. Du kan använda den som bas på ögonen. Det är ett otroligt liksom så, jag skulle säga att den är väldigt uppljusande. Oavsett hudton, den har ingen pigment i sig liksom. Väldigt uppljusande och väldigt, jag tycker att nästan att den är lite polsammandragande på något sätt. Jag vet inte, det säger de kanske inte att de är själva, men jag tycker att den är det. Ett skitbra. En jättekul produkt. 18 var det. 19 går vi till. I 19 så har vi, oh, what are you? Det här är något helt nytt för mig. Från La Sorg Tyg. Så säger man inte, kan jag säga. Det här är deras Intensive Repair Hair Mask, antar jag att det är. Ja, precis som Philip Kingsley, lite tråkigt att de har två masker, kunde vi inte fått något annat då? Schamponera, lägg i den, tvätta ur, eller vänta givetvis, tvätta ur balsam. Har inget att säga, mer än att den är för skadat hår. Jag har aldrig sett märket innan, någon gång. 18 var det eller? 19 tar vi då? Nej, jo. Oh, parfym har vi fått. Det här är från, oh nej. Och ni som vet, ni vet. Det här är aromatherapy. Det här är deras deep relax. Jag gillar inte sån här aromatherapy. Det här är alltså ett, ja, ni hör ju själva, aromatherapy. Det är ju liksom så här örtigt och sådär. Och det, jag förstår att det är väldigt populärt. I don't like this. Jag gillar dock storleken och rollerbollen på den. Men jag tror att någon annan skulle uppskatta det mycket mer än jag. 10 ml. Riktigt bra storlek. Där har vi det. Var det 19? Ja, 20. I nummer 20 så har vi från märket Corez. Deras Wild Rose Brightening och First Wrinkle Advanced Repair Sleeping Facial med vitamin C. Jag har testat otroligt lite från Corez. Finns ju typ inte, oh, finns ju typ inte heller i Sverige. Eller jo, det gör det, men det är liksom inte, it's not widely known, tror jag. Inte testa speciellt mycket, men låter onekligen populärt. Är det kanske ett grekiskt märke? Tror jag. Jo, men det är grekiskt. Det måste vara grekiskt. Väldigt populärt på internet generellt. Om ni googlar, Corez kommer upp miljarder. Träffar typ skitkul. Inte träffat. Stor chans att jag kommer behålla den till mig själv. 20 var det, va? 21. I don't see you, bitch. Där. Stort. Det är två saker i den här. Åh. Oh. Åh. Oh. Det är mycket nu. I den här luckan så är det två stycken. För det första så är det från märket Rodial. Så är det deras Pink Diamond Lifting Face Mask. Älskar Rodial. Det är ett jättetrevligt hudvårdsmärke. Och inte testat Lifting Face Masken innan. Det är alltså en sheet mask. Supertrevligt. Och sen är det också, och en till hårmask. Lägg av. Åh, vad nice den här såg ut. Mm, vad gott den luktade. Det här är alltså från märket Paradox, deras Repair Game Changer Hair Mask. Nu gillar jag personligen att använda hårmasker, men jag kan ju förstå att det kanske inte är någonting som alla gör. Nu har vi 3 på 21 luckor. That's a lot. Med det sagt, det var 2 stycken saker i luckan. It gets a little bit of a free pass. Jag vet inte vad mer jag ska säga om en hårmask. Lucka nummer 22, jag tänkte precis på det, ska vi inte få något Filorga? Klart vi ska, det här är Filorga Scrub and Detox. Den här är en av deras senaste släpp, inte jätteny. Men det är alltså en produkt som sitter kvar på huden, man låter den vara och sen skrubbar man lite försiktigt bort den. Och det ska alltså exfoliera och detoxa huden. Hur mycket nu huden behöver detoxa, men tanken är djuprengöra och exfoliera. Kul, jag gillar Filorga. Den här produkten är inte riktigt för mig, jag är lite för känslig, lite för torr, lite för inte det behovet liksom. 23.
Oh, Elemis har vi också, och det är deras Pro Collagen Oxygenating Night Cream, 15 ml. Det ska jag också säga, de här är ganska schyssta storlekar generellt på de här. Det är liksom inga babyprover, men det är inte heller fullstorlekar, vilket är okej. Jag gillar den här Pro Collagen serien överlag. Jag har testat oljan, serumet, natt- och dagkräm. Jag har testat, vad finns det mer i den serien? Nej, men jag gillar den. Den är bra. Nu är Elemis ganska dyrt också. Jag förstår att det kanske inte är allas budget direkt, men trevligt märke. 24, om ni inte har sett det, så är det 25 luckor i den här, och det är ju för att det här är en brittisk kalender. I 24, som är våran julafton då, så är det By Terry's Lip Care, och det här är då deras Balm the Rose läppbalsam helt enkelt. Men jättebra, jag har gått igenom flera stycken såna här tuber. Brukar också komma och gå lite under kalendern, det är en väldigt bra storlek. Och det här är en läppprodukt, jag tror inte vi har fått någonting. Jo, vi har fått läppstiftet ifrån Laura Mercier. Bra storlek, bra produkt. Tår man inte ros, så behöver du inte ha den, för den är väldigt, väldigt rosig. Låt mig nu hoppas att det är någonting. Jag ber att det är en ögonskuggspalett eller en, jag vet inte, ett rouge, en highlighter, någonting i den sista luckan. Boo, I like you. För det första så bjuder Huda Beauty på ögonskuggan för i år. Jag är inte chockad. Vi har också fått en chin lift mask från Wishful. Wishful är ju Huda Beautys hudvårdsmärke. Och det här är alltså en mask som man sätter under hakan. Den är väldigt cool, googla den. Sen har vi alltså då fått Huda Beautys Nude Rich. Och jag tycker att det är otroligt roligt att få de här. Om ni undrar vad jag har på ögonen idag, så är det Huda Beauty. Ja, om ni undrar vad det är på ansiktet idag, så är allting Huda Beauty faktiskt. För att jag har gjort med de här, som är de senaste släppen, looks till min Instagram. Det här är alltså de senaste Wild-paletterna. Och jag är inte chockad, de här paletterna är otroligt populära, den här storleken. Alltså förra året fick jag 6 eller 7 i kalendrarna. Och det här är alltså Nude Rich, den här vill ni ju givetvis se. Den här har inte jag, jag har nästan alla Huda Beautys, de här 9 pans-paletterna. Sedan katastrofen med de första, som är discontinued för länge sedan, och gud vad snyggt, så har jag köpt typ alla, för formen är skitbra. Åh, jävlar vad fin. Det är en ganska djup röd och brun palett. Hur mycket skriker inte den här mitt namn? Den här kommer jag 100% att ha kvar. Den har som ett lädergrej här. Och den här finns då i, jag vet inte vad de heter, men Rich Medium Light. Så jättekul med de här. Och roligt också att de väljer att slänga in sheetmasken också, för att jag vet att de här var, jag har testat dem, vi kan prata om dem en annan gång. Det finns någon, jag vet inte om jag testade den i en YouTube-video, sådana fall är det bara att söka på YouTube, annars har jag en Instagram någonting. Men den är härlig, det är den. Och jättekul att avsluta med den här. Ärligt talat, det här är inte en speciellt dyr kalender. Jag tycker att innehållet är bra och varierat. Det enda som jag reagerar på är att det är 3 stycken hårmasker. Man hade kunnat byta ut en av dem till typ en, jag vet inte, en ja, men en highlighter eller någonting annat liksom. Det är det enda klagomålet jag har. Jag tycker att det är en jättebra kalender, verkligen. Så superkul kalender! Hoppas att ni tyckte om den. Om ni är sugna på handlaren, lova mig att nu att ni använder reklamlänken här redan för. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och så syns vi igen i min nästa kalendervideo. Hej då!